Energiformer och energiöverföring baserat på de här böckerna, men framförallt Changel Bowles. Boken var med ett bra exempel. Det står ett kylskåp öppet i ett isolerat tomt rum. Ökar eller minskar temperaturen i rummet? Tänk efter. Ja, det är kallt från kylskåpet så det blir säkert kallare i rummet. Men om man tänker efter, om det bara kommer in energi här, energins bevarande, måste energin i rummet gå upp på något sätt. Sen frågar jag, vad har temperatur att göra med energi i rummet? Och en annan fråga är, finns det isolerade rum? Det är vanligt i boken att definiera specifika storheter med små bokstäver. Ibland använder jag stora bokstäver, det ska inte vara en större förvirring. Att antingen prata om hur många joule någonting är, eller så säger du hur många joule det är per kilo. Till exempel potentiell energi vet vi massan gånger g lika med 9,82 gånger höjden z. Så det betyder att potentiell energin per kilo g gånger höjden. Vi kommer skilja på makroskopisk yttre energi från mekanik, då kallar vi den inte yttre. Men till exempel kinetisk och potentiell energi som en ballong har. Så i fysiken pratar om den yttre energin hos en ballong och den inre energin hos partiklarna som rör sig omkring i luften här inne, eller helium eller vad det är. De har en viss energi och det kallas inre energi, U. Så temperatur har alltså någonting att göra med inre energi. Och det står en bra beskrivning av översikt av olika typer av inre energi, kinetisk, potentiell och så vidare i boken. Vi kommer också prata lite om flöde. Så massflöde betyder att ta ett rör och det flödar vatten i det. Visst mycket kilo per sekund passerar någon viss tvärsnittsara i det här röret. Massa är ju densitet gånger volym. Så om vi deriverar med avseende på tiden, prick är alltid tidsderivata. Så får vi att om densiteten inte ändras i tiden, då blir m prick lika med rå v prick enligt produktregeln. Det skulle annars vara en term rå prick v plus den här termen, men vi antar alltså att den är norr. I boken man ofta sådana här implicita antaganden utan att alltid specificera vad de menar. Det här betyder att det är inkompressibelt flöde. Energiflödet associerat med det här massflödet är energin är massan gånger energidensiteten som vi pratade om tidigare. Det här är ju joule per kilo gånger kilo, så här blir joule. Och tar vi tidsderivatan får man joule per sekund som också kallas watt. Och den här relationen gäller bara om energidensiteten i sig är konstant. Så om det är konstant energidensitet överallt, så kan man bara gångra massflödet med energidensiteten och få energiflödet. Om vi har kraften är trycket gånger arean. Jag har newton, är newton per kvadratmeter gånger kvadratmeter. Vi trycker på en viss volym som har tvärsnittsarea. Den här lilla arean här är A och längden är L. Så flyttar vi den här mängden vatten, låt säga. Och då utför vi flödesarbetet W lika med F gånger L. Kraft gånger sträcka är arbete. Och det blir lika med PA gånger L. Och det här är ju AL är volymen hos det här som vi flyttade. Så flödesarbetet är alltså P gånger V. Det här pratar vi mycket mer om sen i kapitel 5.2. Just för tillfället kommer vi bara att säga att flödesarbetet är P gånger V. Flödesenergin är också per massa. Så lilla EFL är stora EFL genom massa. Och det var just PV sa vi nyss. Om den enda energin är arbete, det som kommer in från arbete, så är det här. Och tar vi stora V genom lilla M så får vi lilla V som är specifika volymen. Hur många kubikmeter per kilo vi har, vilket också är inversa densiteten som jag sa i en tidigare video. Så samlagda tillsändningen av mekanisk energiskillnad består av flödesenergi och så bara vanliga kinetisk och potentiell energi. Men det här PV kommer återkomma många gånger och det är det som kanske är lite nytt här på den här kursen. Värme Q definieras på den här kursen som energi som överförs på grund av temperaturskillnad. Så tar jag kroppen A vid temperatur TA, det är termisk jämvikt här inne, och tar den till beröring med kropp B, då kommer de att överföras värme. Det tror de flesta är bekanta med. Men det är inte alltid som det händer. Det är ingen värmeöverföring. Om systemen är isolerade, om det är perfekt isolering här så kommer det inte att överföras någon värme. Eller om TA råkar vara lika med TB till att börja med så kommer det heller inte att överföras någon värme. Om det inte är värmeöverföring kallas det en adiabatisk process. Från grekiska adiabatos ska inte korsa. Ingenting korsar det här. Och det är bara de här två fallen som vi har adiabatiska processer. Egentligen en idealisering. I praktiken har man ofta någon värmeöverföring. Men den kan vara försumbar. Vi inför som vanligt lilla Q är stora Q genom lilla M. Och Q-prick är tidsderivatan. På den här kursen så kallar vi ofta ändring i värme stora Q istället för delta Q. För vi kommer att skilja den här symbolen från den här symbolen. Så
Så låt oss bara skriva stora Q för värmeöverföringen delat med tidsintervallet. Notera att det här är bara lika med det om andra derivatan i tiden är 0. Det vill säga, har du en rät linje när andra derivatan är 0, så är faktiskt derivatan med avseende på x lika med bara lutningen. Och det är bara om andra derivatan är 0. Det skrivs inte alltid så tydligt i boken att om q bis är lika med 0, är verkligen q prick lika med det här. Ordet värma är egentligen bättre än värme när man ska prata om termodynamik. Vi pratar inte att en bakad potatis har inte värme i sig, även om vi brukar säga så. Utan den har 2 kilojoule termisk energi. När det överförs från ytan och ut i luften, så i själva överföringen kallar vi det värme, Q. Och när det kommer ut i luften är det återigen termisk energi i luften. Men egentligen bara är det här mellansteget som vi kallar det värme, Q. Q är bara en överföring av energi, om man ska vara noggrann. Och det finns en historisk förvirring kring det här, att värme skulle vara någon slags osynlig vätska. Och det är därför det heter mättad ånga eller mättad vätska. Den är mättad med den här osynliga vätskan värme. Det är en förlegad teori som kallades kaloriteorin. Så försök att komma bort från det. Om vi använder fortfarande de här gamla uttrycken, så tänk inte på värme som en osynlig vätska. Utan för oss är värme bara just den här överföringen här. Det finns olika mekanismer, jag ska inte gå in på dem här. Ledning, strömning och strålning. Läs gärna Topic of Special Interest på slutet av kapitel 2. Det är väldigt intressant. Hur värme överförs i detalj, men alla de här är alltså bara Q för oss. Medan arbete, W, definieras som energi som överförs, alltså korsar systemgränsen, och inte är värme. Så lilla W är stora W genom M. Trycker in en pistong så är det kraft gånger sträcka, PA gånger DS är P gånger DV. Och randarbete kallas det här, att systemgränsen flyttar på sig, det är det som gör själva arbetet. Systemet är ju gasen här eller vätskan här. Och det är den här flyttningen av systemgränsen som orsakar arbetet. Arbete är inte vad man kallar en tillståndsegenskap, som PV och T, en egenskap hos någonting, vi ska prata mer om det i kapitel 3. Utan det är vägberoende i processvägen. Vad betyder det? Jo, om jag trycker volym på axlarna här, så går vi efter processväg A från 1 till 2. Så är arbetet, enligt jag sa tidigare, delta V, PDV. Så arbetet är arean under den här grafen. Och går vi tillbaka vid en annan processväg, så får vi minus det arbetet. Och totalt får vi den ena minus det andra, så blir det här som netto. Och det är tur, för annars kommer man inte få ut något arbete av cykliska processer som bilmotorer, värmekraftverk. Så kapitel 2.5 pratar om andra former av mekaniskt arbete. Till exempel axelarbete. Det är egentligen något väldigt bekant från mekaniken. Kraftmoment. Här kallar vi kraftmoment T för torque på engelska, inte M för moment som på mekanik. Så T är FR, F är T genom R. Så det arbetet från axeln är F gånger S som blir det här. Så antalet varv man rör sig gånger kraftmomentet gånger 2P ger axelarbetet. Och sen tar vi tidsderivatan. Om kraftmomentet är konstant så får vi det här antalet watt som kommer ut från den här roterande axeln. Det finns många andra former av arbete, fjäderarbete, spänningsarbete, och de går igenom i boken systematiskt. Du kanske känner till P lika med UI. Effekten är på elektriska potentialen gånger strömmen. Vi ska inte prata jättemycket om det här på den här kursen, men för det här exemplet då. Vi tar systemgränsen, att det är det här rummet. Elektroner korsar gränsen. Det går en elkabel in här. Och de utövar ett arbete genom korsar systemgränsen. Men lägger vi systemgränsen någon annanstans, så istället en energiöverföring via värme. Här är det plötsligt värme, luften värms av det här elementet, och det är den energin som förs in. Det vill säga, det är inte en invariant skillnad på W och Q. Det beror på hur vi lägger systemgränsen, om någonting kallas arbete eller om någonting kallas värme. Och det är ingen mystiskt egentligen. Vi får olika kraftekvationer om vi frilägger olika delsystem, till exempel hammare. Får vi olika kraftekvationer beroende på hur vi frilägger. På samma sätt här får vi olika ekvationer med W och Q beroende på hur vi ställer upp systemgränsen. Den viktigaste satsen här är första huvudsatsen. Jag ska bara snabbt slänga upp den, stort så att du ser vad det är. Delta E är Q minus V. Det betyder bara att om du pumpar in mycket värme Q, du tar ut lite arbete W, så får du en ändring i systemets egen energi som är delta E. Så likhetstecken är att energi är bevarat. Det visste du redan. Sen det här, resten är bara att plussa ihop och minusa ihop saker korrekt. Så det egentligen säger den här ganska lite. Den här ekvationen ser lite mer. Det här är infinitesimala versionen av samma ekvation. Där vi skriver delta för de här ändringarna rakt D för den energiändringen.
Och det ska vi prata mycket mer om. Det betyder att E är en egenskap och de här är inte egenskaper hos systemet. Vad betyder det? Ja, låt oss ta ett enklare fall då Q är 0. Vi sa just om Q är 0 kallar vi adiabatiskt. Om vi har adiabatisk process i slutet system så är nettoarbetet oberoende av en processväg. Och det här brukar man beteckna som ett experimentellt upptäckt påstående. Det går egentligen inte att bevisa det här i termodynamik utan man testar massa olika sätt att göra processer och ser att vi får alltid ut samma nettoarbete. Och i den bemärkelsen är det ett experimentellt faktum. Det betyder att eftersom inget värme kom in här så måste total energi vara en egenskap på systemet. Vi kan beteckna hur mycket energisystemet har med det här arbetet, mängden, eftersom det inte finns något annat. Det vill säga, E in minus E ut är verkligen systemändringen i energi. Så tar vi ett exempel med pistongen som trycker på en gas eller ett vätska. Kan vi ta infinitesimalt, ser ut så här. Då får vi ett randarbete som trycker in. Låt oss säga att det är perfekt isolerat så det kommer inte ut någonting. Då är verkligen energiändringen helt enkelt delta Vb. Det här är ingenting konstigt. Notera att W var ut förut var att W var minus i en tidig ekvation vi skrev. Här så kommer det vara plus randarbete som kommer in. Normalt i en värmemaskin så kommer det ut arbete. Men det är inget konstigt, det betyder bara att vi sätter det här randarbetet i in-energin. För öppet system måste vi också lägga till massflöde som jag tog upp tidigare. Så den ytterligare term i de här energierna in och ut. Effektivitet är väldigt viktigt för ingenjörer men också för fysiker. Verkningsgraden eta, den termiska verkningsgraden, definieras som önskad energi ut genom behov av energi in. Lite löst kan man säga, det du får genom det du betalar för. Fluid här och driver turbinen och så ger den axelarbete ut. Notera att det här går gångerna på både upp och ner med delta t, tidsintervallet som man kör turbinen med. Och då kan man uttrycka det här verkningsgraden bara i hur mycket totalt arbete i joule du har gjort genom hur mycket totalt energi du måste stoppa in i joule. Bara om flödena är konstanta. Så det används ofta i boken att om flödena är konstanta, det vill säga andra derivatorn är noll, då kan vi gångra fritt med tidsintervallet upp och nere och antingen säga hur mycket energi har du fått ut jämfört med hur mycket du stoppar in eller hur mycket effekt har du fått ut jämfört med att stoppa in uttryckt i watt.